Det flaggas och firas i Frankrike på nationaldagen idag men det är ett sorgkantat hyllande. Ja, terrorattacken i Nice inträffade ju just den 14 juli förra året. En gärningsman körde med en lastbil rakt in i folkmassan som hade samlats för att fira nationaldagen. 86 personer dog, över 200 skadades. Vi Välkomna hit, till Christian Julius, som var där på semester när det hände och Ritva Rönberg som var på plats för att rapportera för vår räkning. God morgon till båda. God morgon. Kristian, vad minns du av den här händelsen? Jag drar lite snabbt. lite Vi promenerade på som gläd. Och Min sambo Mats går med ansiktet, blicken ner i sin telefon. Jag vände mig om av en slump. Och Hade jag inte gjort det så hade bilen som kom bakom honom klippt honom. Det var en bil som var helt nersläckt. Men det tog mig ungefär en sekund att förstå att det var ett attentat. För att en bil som rullar på frihjul, som det ser ut och rullar upp för doseringen på strandpromenaden, då är det någonting som är fel. Så Då skrek jag till Mats och vi började springa. Då kom bilen efter oss. Vi slänger oss, oss undan ett par gånger och klarar oss tack vare det. Mm. Kan du återge nåt av det här kaoset som måste ha uppstått? Där på ja, alltså, vi, sprang, vi tänkte direkt att man springer i motsatt riktning från bilen ifall den skulle explodera. för Det, vet man ju inte, för det var ju en stor lastbil. Så Vi tar oss i motsatt riktning, åt det hållet där vi hade lägenheten. Så ser vi att grindar till stranden öppna. Då tar vi oss ner på stranden. Och precis när vi kommer fram stänger de, så vi slänger oss över. för Vi är ganska långa båda två. Nere på stranden blir det panik och hela strömmen av alla människor som springer där nere vänder, folk skriker, barn gråter. Och så hittar vi en ny uppgång, men där var grindarna ganska så höga. Och vi lyckades ta oss över, men familjen bakom tog sig inte över. Så de fick vi hjälpa över över. och lyfta mm. över. Men Vilken sinnesnärvaro! Dels att förstå att det är ett terrorattentat, för det är väl första gången som det hände i Europa med att en lastbil körde på, men sen också hur ni visste vad ni skulle göra för att rädda er själva. Det tror vi. Ja, precis. Det var den första gången. Eh... Ja, det där är nog väldigt olika och personligt och hur man reagerar. Personligen så är jag väldigt känslig om jag blir personligen påhoppad i ett arbetssammanhang. Men i ett sånt här läge så blir jag alldeles lugn. Mm. Ritva, hur var det för dig? Du kom ner dagen efter och möttes ju av ett kaos och trauma. Ja, det var ju redan när vi landade på flygplatsen på förmiddagen så mötte vi människor som försökte lämna NIS, Köpa nya biljetter och bara sticka. Många svenskar, faktiskt. Tog ut pengar ur bankomaten, och ville ta första flyg därifrån. Och flygplatsen är väldigt nära attentatsplatsen så att när vi kom ner dit så mötte vi så att säga, avspärrat område. Få personer och tekniker som arbetade fortfarande då med kroppar och deras placering då bakom vita uppbyggda skynken. Det var vad vi såg när vi kom dit. Mm. Hur kommer man att uppmärksamma det här i Nis idag? kommer idag kommer man faktiskt att högtidligt hålla det hela dagen. Det börjar med att Man avtäcker en plakett på förmiddagen. Man kommer att ha olika konserter. Klockan 16 kommer Emmanuel Macron, Frankrikes president och han ska hålla ett tal i centrala Nis. Man kommer att avsluta det hela med att skicka ut 86 lanternor, lyktor Uh, ute i havet precis vid stranden då, där mm, ni var. Mm. Uh, mm. Och Det kommer man att göra ungefär vid den tidpunkt när det här attentatet inträffade, alltså vid halv elva på kvällen. De symboliserar de 86 offren? Ja, de symboliserar de 86 offren, helt klart. Mm. Uh, när du står här idag, Christian, och, och berättar om det här och, och blickar tillbaka, vad får du för känslor i kroppen? när det jobbigt att prata om? Nej, det är absolut inte jobbet att prata om det. Hur har du bearbetat det sen, sen när du kom tillbaka till, till Sverige och när smälter. det? Jag hade inget behov av det, men jag fick ett gott råd från en granne i den koloniträdgårdsföreningen, vi är medlemmar, som jobbade med återvändande från tsunamin. Och hon sa att en reaktion kan komma ungefär tre månader efteråt. Det är ganska vanligt. Så då ringde jag Folksam, vårt försäkringsbolag, och bokade in varsin, eller de bokade in varsin kristerapeut just in case. Mm. Jag tog ett par samtal, min sambo tog ett par till. Sen så kände jag att jag behövde inte det där och släppte det. Men precis när Stockholmsattentatet var, då var jag inne i en väldigt stressig situation med föreningsarbete och då kastade det här igång igen. Mm. Eller då kastade det igång snarare, Det satte igång en slags oro. Så då fixade mitt försäkringsbolag så jag fick nya samtal. Men det visade sig att det hade bara hade med mitt föreningsarbete att göra. Det hade inte att göra. Jag tänkte att det var något som Men det vad man märker I Frankrike så är det här fortfarande väldigt nära och väldigt starka ja, känslor. Ja, absolut. Jag menar Frankrike har ju drabbats väldigt hårt. Det har varit många terrordåd. Några mindre som vi inte har uppmärksammat så mycket i Sverige. Men Det har varit i Paris, det här stora i Nice. Frans, ett franskt veckomagasin ja. som fått mycket ja. kritik. Jag måste säga, det har ju precis en, en nyhetshändelse som har pågått nu. Eh, Perimatch Match har publicerat eh, bilder, övervakningsbilder från när Mohamed Boulal kör över människor på strandpromenaden. Eh, och det är frysta stillbilder från övervakningskameror. Och, eh, åklagaren François Moulin och eh, eh, organisationer som arbetar med efterlevande och offer mm. krävde i domstol att man skulle förbjuda den här tidningen att säljas, det här numret att säljas. Mm. Nu blev det en kompromiss igår eftermiddag. En domstol sa att man får inte publicera på nätet. Däremot drar man inte tillbaka pappersupplagan. Men då har man, i niss har tidningshandlarna bojkottat det här numret av Paris som är en stor fransk veckotidskrift. Så det är mycket upprörda känslor. Jag hörde nu i morse faktiskt när jag kollade med lokaltidningen att nu kallar man det här tilltaget för terroristporr. Mm. Så att Det är mycket upprört. Mm. faktiskt. Ja, Upprörda känslor, förstår man. Tack för att ni kom hit, båda två. Mm.